Satt hemma och tog det lugnt, telefonen ringer, gubbarna bara Myrholm, det är fast. Jag bara, hallå eller, jag ska ta det lite lugnt, har inget att dricka. Och Boa stängde och bara, det löser vi. Jag drar bort till gubbarna, gubbarna sitter där, inget slödrick, försöker blanda ut lite mjölk och grejer. De bara, är du chicken eller? Jag bara, kallar du Myrholm chicken? Radar upp 4 8 och bara pang, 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 pang. Ner till Hunters, snackar med hon så jag var på skoar för en lille pinsamt. Frågar, ska vi köra tv-spel en dag? Eller gubbarna bara gapskrattar ute på gatan. Jag får för en massa grejer så här, då är jag full och gör sig en massa konstiga grejer. Vi bara, är vi på Jupiter? Eller gubbarna bara bryter ihop. Taxi upp, vakterna på gråset och bara in Myrholm, in Myrholm. Räck för oss här, jag dyker ner i ekan och får räck innanför kassonger och grejer. Gubbarna beställer in hotshots, gubbarna beställer in tequila. Myrholm bara pang, pang, pang. Gubbarna ställer sig upp, applåderar. Myrholm sänker 12 tequila. Ner till Amis, får ta på en kruka på torget, fyll den med kebabsås, vänder den ut med gubbarna bara efterfest. Jag bara, hallå, jag har hört tre madamfilmer, ska lämna in i morgon med gubbarna bara övertala mig. Lille portigt.